Glimt Sport presenteras i samarbete med Roems Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Karlstad Racketcenter. Nu är inomhussäsongen igång. Mm. Med bara några få omgångar kvar av årets fotbollssäsong så besökte Glimt Sport Värmlands fotbollsförbund och kanslichefen Daniel Svedberg. Ljuset börjar sjunka ner lite och det börjar ta slut på säsongen. Vad säger du om densamma? Nej Det har ju varit ett, ytterligare ett speciellt år med tanke på pandemin som har varit. Och, och vi är i slutklämmen nu. Och det, det är, vi håller på att ro i land. Men det har varit en lång säsong för många. Absolut. Ja, ni har ju fått tidigt på säsongen ni har fått flytta matcher. Också. Det har varit en stor kamp, men nu är ni snart i mål. Ja, det, det känns ju bra. Vi hade ju... Alltså föreningarna vill ju spela en dubbelserie och, och då försöker vi möta upp på det. Och det som blir lite trassligt är ju att vi spelar alltså en bra bit in i oktober och det är klart att det, det är jobbigt för många som, som dubbelidrottar och sådär men, men vi hoppas att det här ska reda ut sig på ett bra sätt och att vi orkar få alla serier i mål. Vad mm, känner du känslan då runt fotboll, för det är, ju, det är ju världens största sport. och Intresse finns ju. Mm. Nej, men jag, jag tror vi har klarat oss ganska bra. Vi kunde spela i princip hela förra året. och Vi har kunnat spela nästan hela året i år. Förutom den lokala nedstängningen här som var i juni då, i samband med att vi var röda. Eh, Pandemimässigt, alltså. Mm. Eh, så, så, så jag tror att vi, vi får väl se framåt. Det är klart att det är några lag som på slutet har haft svårt att hålla ihop det. Eh, och svårt att... Alltså orka när andra idrotter också börjar. och, och så, där. så Vi har haft en hel, några VO och en utdragning. Men, men, men den stora effekten får vi se om vi har klar, hur vi har klarat oss. Det får vi nog se framåt här. Ni har ju ett väldigt ansvar. Det är tiotusentals spelare som är fotboll ända från yngsta till, till elit. Mm, ja, men så är det. ju. Och, och som det har sett ut nu, de mätningar som var från 2020 så, så har vi klarat oss ganska bra. Uh, och så får vi se om vi klarar lika bra. Våran, vår futsaldel däremot förra året fick likt innebandy och hockey stänga ner. Då. Fotsal är vår sport så att säga. Där ser vi ju då att, att det har minskat. Så, så, ähm. Men vår utedel har klarat sig ganska bra, vår fotbollsdel. Så att vi hoppas att, att, att föreningarna vi stöttar dem så mycket vi kan. Så att vi hoppas att de står sig och att, att tjejerna och killarna vill spela fotboll nästa år. Mm. Är det förhoppningarna inför 22? År då? Ja, men det är väl egentligen att vi, att vi ska ha ett ganska konstant läge att utgå ifrån. Att vi, vi, att vi klarar den här pucken på något sätt. Det är, det är väl den stora förhoppningen. Och att vi kan få en, en, alltså på något sätt en, en säsong som inte påverkas i den graden av, av smittan. Hur påverkar det här? Jag, vet, jag pratade med föregångaren om att när landslaget går bra, så är det bra för, för all fotboll. Ja, men det påverkas väl så egentligen att, att när, när våra landslag går till slutspel så, så finansieras det med mycket pengar. Och, och, och det ramlar ju neråt i olika vägar. Så att på det sättet så finns det ju mer utrymme för resurs, och resurser till, till olika projekt. Men, men för oss så, så är det ju liksom kanske... då tror jag märker mer i föreningar då då, om det är många som börjar på, på yngre och börjar spela fotboll när de är med små på fotbollsskolan. Så att, eh, Det är nog mer i föreningarna man kan se den tendensen tror jag, än vad vi ser. Mm, och då har fotbollen i stort, här då, vi säger, på toppen, det, det, det utvecklas? Ja, absolut. Den, den utvecklingen går enormt fort. och, och, och det, det är ju jättebra. Det handlar ju om alltså, någonstans att... Att man skapar träningsvolymer och sådär som, som har varit eftersatt genom åren. Men, men eh, utvecklingen både på herr och damsidan inom fotbollen går extremt fort. Eh, så att, eh, och Det är ju lokalt vi jobbar med det, att, att få hålla ihop. Alltså att tjejerna får spela fotboll på, på ungdomssidan så, så länge det bara går och inte hamnar i, i seniorlagen för fort. Hur mycket tittar du på det här, Vi var i här. Jag tänker på Degerfors, Malbacken för damer. Du, du följer det också? Ja, jag följer det lite grann. Framförallt kanske via streamingtjänster. Med tanke på också att arenorna har varit stängda. och, och För oss då som jobbar i det här dags dag så har man ju då såklart hållit sig undan arenorna när det har varit stängt. Så. Um, nej men det är mestadels streamingtjänster och när man lägger väldigt mycket tid på det här så, så är det ganska skönt att få sitta i soffan och följa ibland också. Det är ju bredden som, som ni jobbar med? Ja i, ja, i första hand så är det vårt uppdrag, distriktsserierna eh, och, och ungdom på bredden. och Sen ska ju vi, vår verksamhet klart supporta, det är elitdelen givetvis. Eh, och, och det jobbar vi med tillsammans med Svenska Fotbollförbundet och föreningen. Mm. Glimt Sport presenteras i samarbete med Roems Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Karlstad Racketcenter. Nu är inomhussäsongen igång.